Välkommen till programmet Tro och under. Vi som sänder vi heter Mediemission International och vi har nu haft ett antal program och vi är så glada över att vi får möjligheten att nå ut i hela Sverige på detta sätt. Vi är en missionsorganisation som jobbar effektivt och vi gör det på olika platser över hela vår värld, olika världsdelar. Och du som har varit med oss tidigare, du vet att vi har haft olika teman på de här programmen. Vi har haft en information om vilka vi är, hur vi jobbar och vi har berört även de ryska barnfängelserna som vi varje år gör insamlingar till och hjälper de här barnen på bästa sätt. Vi tror att de här programmen ska ge dig inspiration och ska du ska få känna att vi, vi vill nå människor med det glada budskapet om Jesus Kristus. Vi tror att mission är viktigt, Vi tror att mission är någonting som varje församling, varje personlig kristen ska vara involverad i. Och därför så är vi så tacksamma över att du finns med oss även den här tillfället. Vi tror att det här programmet kommer att ge dig mycket glädje. Vi tror att det här programmet kommer att ge dig inspiration. Vi har en gäst i studion och vi ska beröra ett ämne som ligger på, på starkt på vårt hjärta. Och som vi har sett, det har öppnats dörrar på olika sätt faktiskt. Idag så ska vi tala om Megacity, Städer i Asien. Det finns otroligt många städer som är ofantligt stora. Och I Sverige så kanske vi har svårt att greppa de här stora städerna. Men vi pratar om städer som Tokyo, Seoul, Mexico City, Sao Paulo, Manila, Shanghai, Chennai i Indien bland annat som vi ska tala om idag. här. Städer som bara väntar på att vi ska få nå dem med evangeliet, därför det finns miljontals människor som bara längtar efter att få höra vem Jesus Kristus är. Så Du kommer att få möta en gäst i studion, och jag ska alldeles strax gå bort till soffan och möta honom. Men jag skulle vilja att du bara just nu sätter dig till rätta i soffan, för det här programmet kommer att verkligen fånga ditt hjärta. I slutet på programmet så kommer du få möjligheten att eh, få ta del av information där du kan få veta mer om mediemission, vad vi står för och, och vad vi gör och framförallt den vision som Gud har gett oss för många många år sedan när vi startade det här arbetet. Men jag ska gå bort till soffan och jag ska hälsa på min gode vän medarbetare Kenneth Grönros. Det är så roligt att ha dig här igen. Tack ska du ha. Vi har ju träffats några gånger i soffan här. Ja, verkligen. Eh, och eh, Megacities i Asien, de här storstäderna... Ja. Eh, det är nästan lite svårt ibland i, i, i Sverige att, att greppa hur stort det är. För Det här mm. är ju miljonstäder. Tiotals miljoner som, som bor i de här städerna. Ja. Eh, och Vi har ju en vision i våra hjärtan att nå de här städerna. Och eh, Vi har ju märkt att det har öppnats upp dörrar mm. eh, som inte har varit öppna tidigare. Mm. Eh, men på något märkligt sätt så är det som att Gud har sett vårt hjärta och vår vision. och mm. du, Kenneth, du har precis faktiskt kommit hem ja. från Indien, ja. en stad som heter Chennai. Ja. Och där händer det saker. Ja, absolut. Eh, Chennai är ju en, en av de stora... St en av de fjärde största staden i Indien. Och när vi talar om stora städer i Indien så är det som du säger, det är den större staden än det vi är vana vid i, i Sverige, där, där Stockholm är en stor stad med 1-2 miljoner människor. Mm. Där Göteborg med 600 700 000, vad talar vi om? Där talar vi om 10 miljoner, 15 miljoner plus människor som, som inte alls är registrerade. Så att Vi talar om, om städer med över 10 miljoner Invånare. Du menar att det, att det finns massor med människor som, som egentligen inte finns registrerade i landet men som ändå bor där och, och lever sitt liv? Ja, så, så berättas det speciellt i storstäderna. Det har varit en väldigt stor inflytning och i de här så kallade slumområdena så mm. är det ju väldigt mycket människor som på ett sätt inte registreras på det sättet som som de majoriteten. Om man tänker ekonomiskt, om man tänker socialt, hur eh, Indien är ju en stor, stor, stor del där nere, en världsdel och just staden Chennai, eh, hur, hur styrs den? Är det demokratiskt eller hur ser det ut socialt? Har du på många det? sätt det? Ja, Indien är ju en, en väldigt... Styr. En väldigt stor demokrati mm. som, som fungerar tämligen bra ur ett demokratiskt sy synpunkt. Men med 1,1 miljarder människor så, så det är det inte så väldigt lätt att administrera det. Och jag, jag brukar säga att när man ofta pekar på på problemen i Indien så, så brukar jag påminna om att det kanske är lättare att styra en nation med 8-9 miljoner, liksom där vi har allting på, på datorn. Men när det är 1,2 miljarder så blir, det, så blir det andra proportioner på, på nästan allting. Så, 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 det, det, det är så Men det går, i det stora hela Morgan, så går det ganska bra för, för Indien just mm. nu. De ekonomiska siffrorna går ju upp. och, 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 och Det finns ju väldigt mycket rika människor i Indien. Mm. Det, det är en sak som slår en, kanske väldigt mycket miljonärer och enormt mycket väldigt fattiga människor. Det kanske största problemet i Indien rent socialt och mm. demografiskt det är just att, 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 att befolkningen tenderar att, att polariseras mm. i, i väldigt, människor som det går riktigt bra för och, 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 och många som det går illa för. Och den här så kallade medelklassen som skulle vara en, en väldigt viktig så här... Jag ska säga, balanshjul i en stor nation växer långsamt. Men också det sker just nu. Jag, jag, jag är relativt... Jag har rest i Indien i, i många år. Så, så jag tycker att i det stora hela tycker att utvecklingen går i rätt, rätt riktning. I, du, du har i Indien. sett det själv, att det verkligen är på rätt väg. Även om ja. glappet kanske, då som du säger Fortfarande finns det. Och, det. och det som sker, sker ju långsamt. Men jag tycker själva tendensen och, för, och jag skulle säga också andan i landet är förhoppningsfull mm. idag. Den nya generationen som växer upp är väldigt sugen på att lära sig. Man är innovativ. Man, man, det är ju väldigt mycket framgång på, på datateknikens område. Mm. Det finns ju väldigt i, i Bangalore är ju en, en rena, en, en, en slags eh, P-dalen, eller vad den mm. kallas, i, i, i Amerika. Det, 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 det sker mycket positivt. För att, eh, vår vision i mediemissionen när vi jobbar, det är att vi, vi vill ju använda media och den här tekniken som är eh, modern och som jag mm. tror vi verkligen måste eh, ja. värna om. Vi får inte ja. tappa den möjligheten. Och, och vi jobbar ju alltid med lokala församlingar. Ja. Eh, det är ju inte så att vi jobbar på egen hand, utan alltid så är ju de lokala församlingarna i den staden vi jobbar de är alltid med. Mm. Om jag frågar dig så här, Hur mår församlingarna? Alltså deras utmaningar som lokala församlingar. Vad är den största utmaningen i Indien just nu i Chennai, den staden som vi nu ska ha en storstadskampanj i? Jag tror att, att kyrkorna i Indien, liksom i alla andra delar av världen, jag tror att kyrkornas största utmaning idag är att verkligen äh, göra det de egentligen först och främst det kallade till. Mm. Det, jag tror att den utmaningen finns i varje land. Mm. Vår första och främsta kallelse är att gå ut i hela världen och göra alla till lärjungar. Vi måste berätta om budskapet mm. som Gud har gett oss. Och, och jag tror att, eh, också i Indien så, så, så uppstår det ju så här, den kristna liksom, kulturen, den kristna cirkeln. Också och där eh, har, står man inför stora utmaningar. Att kunna, bryta cirkeln, nå ut och nå de stora massorna som ändå hungrar och hungrar törstar. Evangelium. Men många kyrkor, det går väldigt bra för många kyrkor i Indien. så Numerärt så växer... Kyrkorna. Det är stora kyrkor. Speciellt i södra Indien. ja I Chennai har vi flera stora kyrkor som vi också nu kommer att samarbeta med. Men då Menar du att, att utmaningen i Indien den är ganska klassisk? det är Samma utmaning som vi har i Sverige, att verkligen bryta isoleringen? Nå, Absolut. Jag, jag, tycker, jag tycker på något sätt så, så ja. det, det förenar oss, i vilket land vi än arbetar ja. ja. i att, att Kyrkorna måste börja tänka i nya banor. Ja, tänka i, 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 i termer som att vi behöver bryta våra mm. cirklar, spränga våra murar, öppna våra dörrar. För mm. där ute finns en växande... En generation... Var 15 år så är det en ny generation som aldrig har hört evangelium. Det är väl det som vi ibland brukar säga, att, att, att äh, det finns en utmaning i att, att inte anpassa sig och bli lik någon, något annat, men ändå inte isolera sig som församling. Mm. Det är väl det som den svåra utmaningen. finns. Så jag, jag, jag tror också att, att äh, det här är att vara modern, up-to-date, att få mm. en kostym som gör att folk förstår och blir attraherade av evangeliet. Ja, ja. Men vi har ju nu en, en, en satsning på gång här. Ja. Och du har varit nere i Chennai och du har mött pastorer och planerat och förberett det här. Och vad, vad ligger i pipeline så att säga, nu för oss? Det som ligger framför i Chennai är att vi har fått en enhällig inbjudan av kyrkorna i Chennai. Då talar vi om de pingstkarismatiska kyrkorna, vi talar om den anglikanska Church of South India, mm. som har en anglikansk bakgrund. Vi talar om fria kyrkor, olika varianter av anglikala kyrkor. Där ledarna har gått samman och sagt, låt oss stå tillsammans. Tillsammans med IR med, med mediemission för att nå staden med alla tänkbara medier för att äh, äh, få kontakt med så många som ja. möjligt. Låt oss, låt oss stå tillsammans, mm. använda all modern media, eh, bussreklam, mm. eh, sms, eh, tv-program, annonser i tidningarna. Eh, alla olika sätt. Och sedan telefonnumret till callcentret mm. dit människor kan ringa. Eh, vi gör det här i samarbete med stora församlingar som kommer att utbilda hundratals människor Underbar. som sitter i callcentret Underbar. där 30-40 linjer är öppna 24 timmar i, i dygnet under en hel månad. Och äh, Människorna som ringer upp ska få den här lilla boken mm. Just det. Äh, som kommer att göras den kommer att fyllas med 30 vittnesbörd av människor som har upplevt kraften som kan förvandla ditt liv. Ja. Och Stå i en personlig samtalskontakt med en annan kristen. Och, och När vi sänder den här boken hem till människorna så har vi också deras adresser och deras namn. Och det gör att församlingarna i förlängningen kommer att kunna fortsätta med mm. uppföljningen med de här nya kontakterna mm. som skapas på det här sättet. Det är jätteviktigt. Uppföljningsarbetet är någonting som, som vi verkligen vill värna om, att det, att det går rätt till och att vi verkligen fångar upp de här människorna. Ja, absolut. Är det. Alltså, man kan ju säga att varför, det är en av de första frågorna vi ställer till församlingarna som inbjuder oss är, vi börjar så att säga bakifrån, bakifrån ja, och ställer frågan, är ni villiga att jobba med uppföljningen? Ja. Så är vi villiga att komma in och hjälpa mm. till med, med marknadsföringen, med, med tv-produktionen och med mediaproduktionen. Underbart! Det är så Vi tänker. Underbart. Vi ska, vi ska återkomma och prata om, om Katmandu alldeles strax. också. Ja. Men innan vi gör det så ska vi titta på en litet reportage på några få minuter som kommer från Asien, från Indien. Så nu ska vi titta på det. Varsågoda. Indien är en utmaning för kristet missionsarbete. Landet har det näst största invånarantalet i världen efter dess grannland Kina. Av landets över en miljard invånare är två tredjedelar barn och ungdomar. Storstäderna i Indien är fyllda av färger, ljud och lukter. Religiositeten den syns överallt. På gatorna möter man allt från utveckling och rikedom till materiell misär. Mediemissions arbete i Indien började för cirka sex år sedan. Vi erbjuder Indiens folk levande vatten via media. Vi berättar om Gud som gav sin son Jesus för att även indierna skulle bli renade från sina synder. I Indien har Mediemission sänt tv-serien Framgångens hemligheter som handlar om kristna affärsmän på språken tamil, Telugu och hindi. Våra barnprogram har också berört många små hjärtan i södra Indien. Sedan flera år tillbaka har vi även drömt om att få sända kristna tv-program i norra Indien. Och I oktober 2009 så reste våra representanter till Indien för att förhandla om nya program. Nyhetskanalen See Bangla News intresserade sig för serien Framgångens hemligheter på Bengali. Och Kanalen började sända serien i januari 2010. Bengali är det näst mest talade språket i Indien och programmen kan nå miljontals indier. I samband med tv-serien på Bengali så öppnade Mediemission även en telefoncentral i Kalkutta. Under programmen visade numret till telefoncentralen. Centralen betjänade då tv-tittare som ville få en tryckt version av de kristna affärsmännens berättelser. Mediemission för även förhandlingar om att få engelskspråkiga barn och ungdomsprogram till Indiens tv-kanaler. I Indien är andligheten allestädes närvarande. I hemmen och på arbetsplatserna har avgudarna sin givna plats. Hinduerna frambär även praktfulla offer till sina många gudar. Mitt i det andliga mörker som råder i Indien finns ett skriande behov av frälsningsbudskapet. Vårt nästa mål är att berätta om Jesus via en storstadskampanj i Indien. Ja, Då har du alltså sett ett reportage från Indien. Och det man märker och det som man slås av det är ju denna fattigdom som både barn och äldre faktiskt lever i. Eh, vi har ju Kenneth Grönros med oss. här och du, vi, vi sa ju det tidigare att det finns en väldig fattigdom och det finns en rikedom. Mm, mm. Eh, när man ser en sån här reportage, mm. så gör det ont i hjärtat. Mm, mm, eh, mm. Jag tror att man inte förstår riktigt hur bra man har det. faktiskt. Mm, mm. Eh, och vi i vi, vi, eh, vi har ju Indien på våra hjärtan, och det öppnas dörrar. Eh, och Du, Kenneth, är ju ansvarig för Indienarbetet. Mm, mm, mm. Vi har ju tidigare gjort satsningar i Indien. Ja. Kan du berätta lite om det innan vi liksom pratar om, om även Katmandu? Här. Men i Indien nu... Ja, men som, du, som vi såg i, i, i inserten här, eller i, i avsnittet tidigare här, så, så det nämndes det om att vi, vi startade ju för flera år sedan med, med, med barnen. Mm. Vi, det kom ett brev till vår, till vår studio för många, flera år sedan. En för oss okänd man skrev så här, jag har sett att ni arbetar med kristen media, med television. Har ni tänkt på att det finns 400 miljoner barn i Indien? 400 miljoner barn? I Indien, precis. Mm. Har ni tänkt på det? Har ni tänkt på att de skulle behöva få höra evangelium? Och när brevet kom hit så tog han och haukade på bordet i vår ledningsgrupp och sa, har ni sett vilket brev? Har ni tänkt på att det finns 400 miljoner barn i Indien? Oj. och då sa vi, vi måste göra någonting för dem. Så vi hade ju våra eh, serier, så vi körde Kingdom Adventure, det är alltså en sån här animationsserie, ja. väldigt bra gjord amerikansk serie som, som sedan dubbades till, till eh, både Tamil i södra, eh, i södra Indien, till Hindi och till logo i andra Pradesh och så sändes det också på engelska. Så vi sände under flera år den här och vi hade en fantastisk respons. Barnen kände in teckningar och, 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 och reflektioner mm. efter programmet och vi sände till alla barn som, som, som svarade, fick en egen liten barnens bibel uh, som var en otroligt uppskattad gåva uh, för många fattiga indiska uh, mm. uh, barn. Så vi tror att, att vi lämnade ett rejält footprint. Mm där ja, det ett rejält det. fotspår i många människors liv. Sen fortsatte vi med en annan serie som är mer riktad till vuxna människor, till, till ledare, just framgångens hemligheter. En, en serie som, som fick en enorm respons ifrån, ifrån inte minst människor som eh, jobbar inom industrin, som, eh, som eh, arbetar med, med, med ledarskap på olika nivåer. Bland annat i en story, om du, om, du, om du har tid att lyssna. I samband med tsunamikatastrofen ja. var vi involverade i ett hjälpprojekt utanför Chennai. Och, och, och jag, jag var där nere och då ville ministern, den, delstatens minister, tacka för de här insatserna. Så han, han, han bjöd upp mig på sitt kontor. Men när jag, när jag kom upp på kontoret så låg en liten bok som heter Secrets of Success, på hans stora stora kontor. Och så att Innan jag nu säger någonting mer, innan jag tackar lite mer för hjälpen för Tsunami, så vill jag tacka, tacka er för det här programmen. Jag har sett på varenda ett program. Mm. Det har gett mig en helt ny förståelse om vad kristen tro betyder, sa ministern. Och, och jag, jag förstod att, att de här programmen hade verkligen berört mm. människor i hans eh, Fantastiskt! Ställning. Så, fantastiskt. Så. Vi fick fantastiskt fin respons. Så vi ser ju att Indien är ett high-tech, ett högteknologiskt ja. land. Där, där, där Också i de minsta, små, enklaste tält där människor bor i slummen glimmar det en televisionsapparat längst in i mörkret. Och Det ska vi utnyttja. Och det är, det som är vår kanal Precis. in i människors ja. liv. Absolut. Sen har vi ju en, en annan stad som, som vi nu håller på att jobba med och som mm. det är Kathmandu. Ja. Det är också en väldigt, väldigt fattig stad. och, ja. och, och Du har ju även varit där och, vad förstår du, och lite information. Och, vad kan du säga om det just nu till alla de som känner nöd för detta? Ja, Kathmandu är ju huvudstad i, i den vackra lilla staten Nepal ja. uppe i Himalaya. Det är landet där Mount Everest finns, det finns mm. mycket turister där. Men eh, politiskt är ju landet väldigt kaotiskt. Ja. Eh, ekonomiskt eh, lider människorna oerhört mycket av den här politiska oron som finns i landet, eller instabiliteten. instabiliteten ja. Och eh, på många sätt så, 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 så bara känner man i atmosfären en, en, en slags vakuum i Kathmandu. Kyrkorna i Katmandu vände sig till oss och sa, låt oss gå in i det här läget, när situationen i landet är väldigt osäker, människor är väldigt, eh, eh, väldigt oroade för sin framtid, det finns mycket hopplöshet, det finns mycket frågor i luften. Låt oss gå in just i detta läge i vårt land, gå in, nå varje hem med evangeliet om hopp om kraft som kan som förvandla. Så vi är, vi, är, vi är långt på väg ja. där just nu och har börjat redan träna frivilligarbetarna. Vi har haft förhandlingar med reklambyråer som ska lägga upp själva Mm. Själva sättet att närma sig. Vi diskuterar med, med, med de lokala tv-bolagen. Mm. Och vi arbetar med uppföljningsteamerna i de olika uppföljningsteamerna församlingarna. Så det är väldigt mycket aktiviteter. Det är helt fantastiskt. Det är en fantastisk möjlighet att få, få nå detta land och, och människorna där just nu med, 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 med budskapet som kan förvandla. Varje gång man sitter och pratar om sådana här mm. storstartskampanjer och mm. på det sätt vi jobbar mm. så man känner bara blir mm. eh, man blir som en tryckkokare inom sig. <laughs> det är sant. Vilka möjligheter vi har. Vilka här. möjligheter. Ja. Och, och just detta med media på olika sätt och mm. kopplingen till att, att det finns församlingar som, som tränas. och in att ta hand om alla dessa människor. Ja. Så det, är inte, det är inte helt lätt alla gånger. Nej. Så det här, det här brinner vi för. Nej, det som ju var väldigt lätt både här och på andra ställen. Att vi får den unga generationen med för de inser ju bättre än någon annan vilken kraft, vilken effekt, vilken hävstångseffekt det finns i när församlingarna kan ta ja. media i bruk. Precis. Det, det är det som jag också känner, att, att den unga generationen de jobbar på ett annat sätt, de tänker på ett annat sätt. Ja, precis, precis. Och de, de har lätt för tekniken. Ja. Och Jag som har passerat 40, jag känner att jag hänger inte med mm. ens. Mm. Men så är det. Men Indien är ett stort land och stora församlingar finns det. Ja. och Vi ska titta på ett litet inslag från ja. en en stor församling ja. som har 10 000 medlemmar som vi har arbetat tillsammans med. De har 20 000 medlemmar, De har, 20 000 De har över 10, 000 medlemmar. 10 000 människor med på den här gudstjänsten. De har flera gudstjänster varje söndag. Ja. Det är helt sanslöst. Ja. Ja. Och Det är även sådana stora församlingar som vi verkligen kopplar med och arbetar tillsammans med. Ja. Och det, De... finns en, det finns en tyngd bakom, det finns en, en, en logistik som fungerar och allt det här. Precis. Så. Så Vi ska titta eh, på det här inslaget nu. Och du kommer få se lite bilder från den här stora församlingen. Så varsågod, så kommer vi strax tillbaka. har precis sett ett reportage från en eh, megaförsamling i eh, Indien, med en hänförd, intensiv, underbar lovsång. Och, eh, man blir bara så glad när man ser sånt här. Jag, jag älskar verkligen hänförd, eh, överlåten lovsång, där man ja. märker att eh, det är inte bara läpparna som är Gud, hjärtat är med. Eh, Sådana här församlingar jobbar vi tillsammans med. Ja, jag var med i den här gudstjänsten också. Och det, det var väldigt fint att få ha den här andliga gemenskapen. Vi vill ju också vara involverade i de här församlingarna. Vi möter pastorerna, vi ber tillsammans med dem och mm. vi, vi är liksom med i gudstjänsterna och, och, och Det känns väldigt både tryggt och, och starkt att få koppla till dessa Mm. starkt andligt utrustade andliga ledare och deras församlingar. Det betyder enormt mycket för själva genomförandet, för den andliga tyngden. För vi, mm. vi förstår ju mer än väl, det handlar inte bara om teknik, det här, det handlar inte om reklam, det här. Nej. Det, det är ju bara verktygen. Bakom måste det finnas bedjande församlingar som skapar den andliga mm. atmosfären mm. I, i, i stan. Och vi, vi jobbar tillsammans med den här församlingen som, som en apostolisk fristående pingstförsamling typ, och sen arbetar vi med en annan, en annan stor församling med över 40 000 medlemmar, mm. plus många lite mindre församlingar. Men, men det jag tycker om i att det är, det är väldigt starkt bedjande församlingar, det är en stark bönerörelse och allt det här skapar ju den här plattformen som gör att det vi gör sedan eh, tekniskt och i reklamen... Det, det kommer att få det blir del, slagkraftigt. Det blir slagkraftigt i det hela. Ja. Det är det, det vi önskar också, att, att alla de som tittar på våra mm. program och att de ska få liksom lära känna och känna vårt missionshjärta ja, och, och förstå att, att vi är seriösa och vi jobbar med det som vi vet har slagkraft, och framför uppföljningsarbete. Ja. Så att, eh, Vi önskar verkligen att tittarna, eh, att ni tittare som, som känner för mission ni känner för den här eh, kanske nya för dig sättet att jobba... Men Vi tror på media. Vi ja, tror absolut. på att det postmoderna samhället måste ha postmoderna verktyg för att nå ut med det urgamla evangeliet. Ja, på Den punkten är vi gammaldags. helige andens ja. kraft till förändring. det, det, det är det handlar om. Ja. Eh, Chennai är på gång nu då, den här storstadskampanjen. När ja. sker detta och hur, hur, hur ser det ut framöver, Kenneth? Ja, alltså vad vi, vi, vi gick igång nu i, i augusti med eh, grundplaneringen. Det har skapats olika arbetsgrupper. Vi har diskuterat nu med, med reklambyråer. Det finns 3500 bussar i Chennai. Och vi hoppas att åtminstone varannan buss kommer att ha stora skyltar på sidorna. Eh, vill du möta kraften som kan förvandla ditt liv, ring det och det numret mm. och så ska de möta människor i mm. telefonen. Nästan varenda indier, fattig eller rik, har en... Har en eh... Mobiltelefon eller telefon. Exakt. Ja. exakt. Och det vi kan göra i Chennai, som vi inte kan göra på några andra ställen, det är att, att vi kan skicka ut miljontals sms. Miljontals sms människor med, med ett budskap. Vill du möta kraften som kan förvandla ditt liv, ring det och det numret. Och det är första stället vi kommer att satsa massivt på att använda den här lilla telefonen det är helt för otroligt. att kunna nå människor och, och försöka skapa en kontakt med de här människorna. Församlingarna är Enormt entusiastiska, gripna och tacksamma. Ledarna i, i kyrkorna sa till oss att, att de stora kampanjernas tid är förbi. Inte därför att de inte har fungerat. Vi, man har nått människor med evangelium. den vägen. Mm. Men eh, på grund av terrorrisken växer hela tiden i mm. Indien så har myndigheterna blivit väldigt försiktiga och restriktiva när det gäller att ge tillstånd att använda stora arenor och, ja. och, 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 och jättestora folksamlingar. Så, så man har i stort sett förbjudit den typens verksamhetsmetoder, mm. som ju har varit väldigt framgångsrika i Indien. Men nu går vi in i hemmena, rakt in i, i telefonerna i, i, och överallt, talar med människor, kopplar dem till det och jag, jag tror verkligen att Vi ska få se ett stort resultat. och Jag tror verkligen att jag skulle utmana alla, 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 alla våra vänner att, att stå med oss i det här, för det här kostar naturligtvis också pengar. Det, det, det är ju inte, det är en sak vi inte kan... kan allt kostar pengar. För, för, ja, precis, ja. Precis. Och jag brukar säga så här att, att pengarna i sig själv är inte problemet utan Nej. Problemet är ju människornas hjärtan. Precis. Och jag, därför jag tror jag att, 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 att genom våra program så, så kan Gud tala till människor, ja. och de får nöd, och, och de känner att de vill vara med på olika sätt. Och... och det måste ju ändå vara, för oss kristna som har lärt känna Jesus, måste ju ändå det absolut viktigaste vara, att investera pengar i detta. Att, att evangeliet, budskapet, ja. når fram till ja. de som inte har hört förut. För Vem man skulle satsa pengar i det? Nej, och vi lever i en tid när, när väldigt mycket skakar, men Bibeln säger att Guds rike kommer aldrig att skaka. Nej. Så den, den, den banken, den himmelska banken, den kan man investera i in hur mycket man vill. Och den himmelska räntan, den är väldigt bra just nu. Den, är väldigt den har aldrig bra varit bättre än vad den är just nu. Ja, den, den är på stigande. <laughs> Underbart! Kenneth, jätteroligt att, att uh, du kunde ja. vara med i det här programmet också. Tack ska du ha Morgan. Uh, Indien, Chennai, Katmandu, uh, megacities i Asien. Uh, längtar och väntar på evangeliet. Och vi får vara med. Ja, det är ju helt otroligt att vi från Skandinavien, från Sverige, kan vara med det och känns... agera på de här stora arenorna, om man säger så, i, i världen idag. Det känns så bra! Ja. Uh, så du som lyssnar, uh, du ska få i slutet på programmet få möjligheten att få se lite information på tv-skärmen, hur du kan uh, få ta del av en gratistidning, information uh, och så vidare. Så att... Uh, det här känns jättebra. Kenneth, tack så mycket för att du tog dig tid att komma hit. Tack. Du är en upptagen man, det vet jag. Men uppskattar verkligen att du vill vara med. Vi brukar göra så att varje program som vi sänder från Mediemission International, detta program som heter Tro och under, för det är precis det som vi, vi, vi håller på med. Vi tror Gud om, att han är miraklernas gud, mm. och vi tror att under och tecken följer de som tror på honom och vågar ha klivit ut och göra det omöjliga. Därför att när Gud är på vår sida så blir det omöjliga möjligt. Och I varje program så brukar jag ha ett Guds ord. Och Jag ska gå bort och, och ställa mig på, vid bordet här. Eh, ni vet att Bibeln är full av fantastiska berättelser. Och det andas kraft, det andas liv. Och idag så vill jag läsa från Johannes evangeliet kapitel 8. Det handlar om Jesus som möter en kvinna som hade begått äktenskapsbrott. Och enligt lagen så, så betyder det att den här kvinnan skulle stenas till döds. Och Det står i Johannes 8, och, och vers 3 så står det så här. Då kom de skriftlärda och fariseerna fram till honom med en kvinna som, som hade gripits för äktenskapsbrott. De ställde henne mitt framför sig och sa, mästare, den här kvinnan greps på bar gärning när hon begick äktenskapsbrott. I lagen har Mose befallt oss att stena sådana. Vad säger då du? Detta sa de för att snärja Jesus och ha något att anklaga honom för. Men Jesus spöjde sig ner och skrev med fingret på marken. Här ser vi en kvinna som enligt lagen hade begått ett oerhört brott. Ett äktenskapsbrott. Och Jesus han, han förstår att, att eh, hela folkhopen bara vill en enda sak. Det är att få stena den här kvinnan till döds. Jesus han, han gör någonting som eh, har diskuterats kanske i all tid. Vad var det egentligen Jesus gjorde? För det han gjorde var att han, han, han böjde sig ner i sanden, och så skriver han, någonting i sanden med sitt finger. Vi vet inte vad han skrev. Kanske att han inväntade en, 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 ett tilltal från sin fader. Därför att vi vet att Jesus gjorde ingenting, förutom det hans fader sa till honom att göra. Så nu stod de där runt omkring den här kvinnan, och Jesus skriver med sitt finger i sanden. Och så reser han sig upp och så säger han så här. och han frågar kvinnan, när, hon, när han ser att hon står kvar, är det ingen som har dömt dig? Nej, det är ingen som har dömt mig, säger hon. Och då säger Jesus de här förlösande orden som gäller dig som tittar. Vi kan ibland ha gjort saker i våra liv där vår historia kanske skymmer vår framtid. Det finns saker som plågar oss på olika sätt, som gör att vi inte kan se det som Gud har för oss. Och jag vill inte räkna upp en massa saker, för att eh, jag tror det är så att vi alla har någon gång gjort saker som inte vi känner har varit rätt. Och vi känner oss fördömda, kanske både av Gud och kanske framförallt av människor. Och Jesus säger någonting helt fantastiskt, för han säger så här, inte heller jag dömer dig. I ett av programmen som vi hade tidigare så läste jag från Johannes 3.16, att Gud älskar människan så mycket. Och han, Gud sände sin son, inte för att döma världen, men för att frälsa världen. Att frälsa, rädda det som har gått förlorat. Jesus han dömer inte dig. Oavsett hur din historia ser ut, så finns det ingenting av det du har gjort i ditt liv som Gud inte kan förlåta. Den dagen som du ber frälsningsbönen, att du bekänner inför Gud att det finns saker i mitt liv som inte jag, jag liksom känns, det känns inte bra, jag kan inte leva med detta. Så ber du en frälsningsbön. Du ber att Jesus ska få flytta in i ditt hjärta. I samma ögonblick så blir du förlåten all din synd. Och du kan inte bli mer frälst än vad du är. Och Du som sitter och tittar nu i tv-apparaterna över hela vårt avlånga land, du ska veta att det finns ingenting i din historia som kan skymma din framtid. Så jag vill verkligen uppmuntra dig att ta emot Jesus Kristus i ditt hjärta. Det vi håller på med i Mediemission International det är att sprida det glada budskapet. Vi hört talas om storstadskampanjer i stora städer, vi planerar, vi genomför dessa fantastiska satsningar. Men detta står inte motpol till Sverige. Det står inte motpol till dig som lyssnar. Kanske din ensamhet eller med massa vänner omkring dig. Så gäller det dig också. Det gäller ditt liv. Det gäller din framtid. Och Jag ska alldeles strax ta och be en bön tillsammans med dig. Och Du som känner att du vill vara med i den här bönen, du kan få vara det. Fader jag tackar dig. Jag prisar dig för att du är, Mästaren, jag tackar dig för att du Jesus är samme igår, idag och all evighet. Herre, du ser alla de som just nu framför sina tv-apparater, bara tar emot dig i sitt hjärta. Jag ber om att en heligandes Andes kraft skulle få komma över dem och uppmuntra dem. och Tack att de får bekänna sin synd just nu inför dig. De får uppleva hur förlåtelsens kraft och din frid kommer över dem. Tack att de bara får känna att du är kärlek, att de får börja, att detta är dagen på deras nya liv tillsammans med dig Jesus. Jag ber för varenda en som just nu har tagit emot dig i sitt hjärta och bett frälsningsbönen. Ifrån ett ärligt och uppriktigt hjärta. Jag ber om det i Jesu namn. Amen. Innan vi slutar programmet så vill jag informera om vårt verktyg som vi använder väldigt effektivt i Sverige. Meddimension, en tidning som du kan få gratis. Du kan beställa den på vår hemsida, www.mediemission.se. Där har du all information du behöver veta. Och det finns telefonnummer, mailadresser och det finns rapporter. Och Du får bara se vad Gud gör genom Mediemission International. Så hoppas vi att vi möts snart igen vid nästa program. Gud välsigne dig!